Two feet. Can I stand back in on this? Come on, ja, men det, alltså tuskan är vanligt fall med små, det är riktigt svårt också. Det är riktigt svårt. Och vet du, när vi söker jag bara... Jag ska köra en dörrsak. Tre gånga dörr. Och... Yes.
Jag backar tvåan. Men de har rygg på mig, boys! Skriva echo! Kom och hjälp dem! Alla var om. Vänta på dig. Kappa. Sen går runt alltså, Tysta nu, vi vann runda, inga problem. Gräsrunda. Ja. Kom igen boys, tagga nu. Jag kör mitt namn. Det är min flash. Kolla min flash. Det ligger smoke färdig ute, så kolla av. Nej, jag får. Jag tygar nu. Kämpa lite nu, far på det. Nice. Far nu. Kom igen. Ett hopp hjälp mig. Gå marknad. Ingen på marknad, ingen marknad. Eller under också, låg. En är låg, en marknad. Nice. Akta långa. Vänta nu, gux i ryggen, kan prova. Kista var långa. Han är inside nu. Han är fram. Nej! Fett bra fris! De såg mig i defcam.